hjärtligt välkomna Skåneboll till en ny video. Idag så tänkte jag göra en liten hästvideo för att idag ska jag och min kära vän Victoria Adler vi ska rida ut i skogen. Jajamän. Det blir kul. Det är jättekul, jag har längtat efter den här. Ja, det har du faktiskt sagt. Och för att twista till det lite grann så ska vi ju rida barbacka ut i skogen. Alltså att man rider utan sadel, så det är lite spännande. Ja, det sa du ingenting om. Nej, det gjorde jag inte. Men nu tar vi och borstar hästarna så kör vi! Och det här, det är Blowin. Och Blowin är en hingst som våran granne äger, som heter Inge. Och har ni sett hästkampen, då har ni ju sett den här fina, snygga killen som gillar att bita på och borstar, tydligen. Han är jättefin. Så den här hästen ska jag rida. Han heter Benjamin. Jättefin vallack. Det ska bli jättekul. Jag har inte ridit han förut vad jag kommer ihåg. Det ska bli jättekul att testa på. Sen en grej som jag brukar ha när jag rider barbacka, det är ju att alltså, ens sittknölar, om man liksom tänker, de sitter ju här på rumpan, de är ju ganska hårda. Alltså så att jag brukar faktiskt lägga typ, alltså jag tänkte du skulle få ta den här vojlocken. Mm-hmm. Och sen så tänkte jag lägga en sån här skön, känn på den här, jättehärlig. Så här, ja, som är liksom lite mjuk och skön, så jag lägger den och så tar vi jorden över. Så blir liksom lite skönare. Och sen så spar man lite grann på tvätten, va. Man blir så himla hårig liksom hela så här när man rinner barbacka. Och så är det skönt för hästen, så jag tänker att det blir bra. Det blir perfekt. Och den är så himla så här mjuk och härlig. Ja, och den är också, så här, många använder ju också sån här för att inte sadeln ska glida fram lika lätt. Och att, ja, och att den är bra att ha liksom under. Och så lägger vi den. Så jag brukar jag bara alltså, trä in de här i. Så. Nu ska vi se hur... Jag kommer brukar vrida den här sen så man inte får den här i grenen. Ja, det kanske man inte vill ha. Du gör det sen eller? Ja, men ja, jag kan göra det sen. Jag ska bara kolla hur den var. Ja. Jag tänkte ju att jag spände ut den här jättemycket för att den inte skulle bli så lång. Men nu blev den för kort. Det verkar vara väldigt kort. Jag kan säga så här, betesäsongen har ju... Det märktes när vi gick in hit. Yes, och jag kommer rida med min, den här gamla som jag hade när jag var liten, som är jättebra. Den kan man faktiskt sätta styrbyglar på om man vill. Men den är perfekt att ha så här som barbacka, så kan man bara bli liksom lite extra skydd också. Så. Tänk på många år jag håller. Alltså jag gillar ju verkligen inte läder och så egentligen, men just på hästsaker, alltså så här vad länge man kan ha saker. Alltså den här fick jag kanske när jag var 10, 8. Alltså det är liksom, jag är 26 nu. Och vi tänkte börja med att värma upp här i ridhuset, för att Blowin har ju inte ridit så mycket barbacka vad vi vet. Han har ju precis kommit från Island kan man säga. Men Benjamin är bra. Mm. Han är snäll. Ja. Du har en trygg och lugn. Ja, han känns trygg. Jag känner mig trygg. Ja, det ser bra ut. Så vi tänkte börja värma upp här. Men en grej som jag bara började tänka på lite grann så här, vet du, vad finns det egentligen för typer utav alltså barbacka ryttare? Det första jag kommer att tänka på, det är ju den, hur tar man sig upp utan stigbyglar? Ja, just det. Det måste vara en typ som har problem med det. Ja, men sen finns ju den här typen som är väldigt rädd också. Den känns ju också ganska vanlig, för att det är ju lite läskigt. Nu
känner jag att jag inte har jättemycket kontroll. Det får inte gå fortare, ho, ho, ho. Nu känner jag att jag inte har jättemycket kontroll, Victoria. Jag håller på att ramla av igen nu. Jag har liksom ingen kontroll här. Det här är värsta berg- och dalbanan. Men gud, men akta, gud. Jag känner att jag har ingen kontroll nu. Hallå, kan ni sakta ner här nu? Ho, ho, jag vill gå av. Jag vill gå av. Jag håller på att gå av. Sen finns ju typen som jag tycker du tillhör. Det är ju de som har väldigt bra balans att rida barbacka. Det är som ingen skillnad om man har sadel eller inte. Ja, tack så mycket Blowing för att du har skitat ner mina helt nya ridbyxor. Tack, jättesnällt. Men sen så har vi ju såklart motsatsen då, alltså den som har mindre bra balans. Men det är ju jättesvårt så att man förstår ju det. Det känns som man glider lite grann här, va? Oj, oj, oj. Ja, men det går fort. Sen kan det ju också göra ont att rida barbacka. Det beror på, vissa kan ha väldigt benig rygg, men vissa kan ha väldigt slät. Benig rygg, då blir det aj, aj, aj. Aj, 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 aj. Sen tänker jag ju lite grann på de här nybörjarryttarna som kan hamna lite fel när man sitter upp, om man säger så. Varför känns det lite så? Lätt tyst. Det känns lite du. Ja, jag har varit där. Ja. Är fortfarande. Men... Ja, vi går tillbaka då. Nu har vi precis värmt upp här i ditt huset. Hur har det gått, Victoria? Jättebra. Du är duktig. Okej, det går lite fort. Ja, men man är ju lite ringrost i början. Det kände jag också när man inte har lite barbacka på ett tag. Men nu beger vi oss ut mot skogen då. Ja. Jajamän. Kom du vill. Vi har stannat av här för en liten bensträckare kan man säga. Alltså, har ni tänkt på det? När man rider barbacka, hur mycket det känns i benen? Ja, det är helt annat än att sitta med sadel, kan jag säga. Alltså, jag kommer få så mycket träningsverk alltså på insidan av låret. Ja. Och imorgon ska jag på en filminspelning i Stockholm och jag kommer gå så här. Typ. Ja. Man känns ju så nära med hästen. Det är jättemysigt att rida barbacka. Ja. Så nu tänkte vi faktiskt fika lite också. Och jag är ju så himla glad, jag har ju fått ett samarbete med Barbells. Alltså jag har velat samarbeta med dem så himla länge och nu har jag äntligen fått det. Så att nu ska jag och Victoria ta en liten shake här, det här är ju supergott. Kan du smaka lite? Benjamin! Vad händer? Mm.
Ja, oh, nu har vi fikat lite grann, så nu ska vi rida sista svängen och sen bege oss hemåt. En grej som är så himla roligt är att jag har ju fått ett samarbete med UHIP och jag har liksom längtat efter det så många år, för jag älskar deras ridkläder. Så de här ridbyxorna är faktiskt ifrån UHIP. Så det här blir väl också lite ett samarbete då, men jag kan verkligen tipsa om deras ridkläder. De är så snygga och de är så otroligt sköna, och det här är liksom ridtights. Så otroligt sköna liksom. Så vill man ha sköna ridkläder och varma, speciellt på vintern, så får ni ta och kolla in UHIP, för de har superbra grejer alltså. Tänk er nog att du kan liksom fixa alltså riktiga så här tights. De känns som typ så här träningstights, men det är ridbyxor. Det är ju så himla sjukt, och sen har de liksom så här stöd så här inåt. Ja. Så det är riktigt nice. Verkligen så himla härligt att rida ut barbacka i skogen, och man lär sig så himla mycket. Det är bra träning. Ja, det är helt fantastiskt. Hur känner du att det har varit då? Jo, det har varit en upplevelse här, kan jag säga. Ja. Att rida ut barbacka så här, men hur underbart som helst. Ja. Det var jättekul och så fint. Ja, det var kompis, va? Ja, men det, och bra träning, alltså bra för balansen. Man får verkligen träna och hitta stödet, och man får hitta balansen, och man får känna liksom verkligen det här, luta framåt i uppförsbackar, luta bakåt i nedförsbackar, hitta balansen. Och jag tror hästarna tycker att det är väldigt kul också, att bara få leka lite och slappna av. Verkligen. Duktig Benjamin! Det som är lite roligt är ju att Benjamin är ju en femgångare, och det är ju även min häst. Så att Victoria har ju faktiskt provat lite pass här. Ja, det var kul. Ja, jättehärligt. Men tack så jättemycket för att ni ville följa med och rida med oss och följa med ut. Och sen så ses vi som vanligt måndagar och torsdagar, så får ni ha det bäst. Är du med på den här, Victoria? Ja. 1, 2, 3. Tja då!